Man kan leva utan tjej eller kille, men man kan aldrig leva utan apelsin. Så, när vi äter apelsin är det viktigt att vi har en liten kniv. Bara en liten kniv. Sen, viktigt att vi delar apelsin, okej? Okay? Så, delar vi. Så, när vi har delat, så gör vi så. Och sen, lite ketchup. Bara lite ketchup, okej? Okay? Lite ketchup här. Och sen, lite salt. Lite salt, okej? Okay? Ja. Med socker. Och sen, ihop igen. Och sen äter vi. Alltså helt beroende framkallande. Alltså jag älskar pannkakor. Så vi tar lite pannkakor. Bara okej. Okay? Lite pannkakor. Och sen tar vi lite bondor. Lite bondor okej. Okay? Lite. Ja. Och sen tar vi lite ketchup. Lite ketchup okej. Okay? Lite. Så. Och sen börjar vi äta. Jag älskar pannkakor.